Var ska ni jobba i sommar? Ingen aning. Det finns väl inga jobb? Jo, jag ska jobba för jag är med i Ospex-modellen. Trots att många vill ut i arbetslivet saknar var fjärde ungdom arbete. Men många företag anställer bara den som har haft ett jobb tidigare. Och därför ökar glappet mellan yrkeslivet och utbildningarna. För att minska den här klyftan beslöt de ansvariga på Ospex-gymnasiet att göra en förändring. Lösningen heter Ospex-modellen. Jag har hamnat här på Sorby verkstadsteknik eftersom jag hörde om den här Ospex-modellen, att de skulle starta upp den med oss på industritekniska då. Så kom det en lärare och sa att det finns företag nära dig och de gör det du gillar. De svetsar mycket. Sen bestämde vi att det var här jag skulle vara. Jag hamnade här tack vare Ospex, mina lärare som erbjöd mig den här praktikplatsen. Jag kör truck, paketerar, skruvar ventiler och annat. Ospex-modellen kom jag i kontakt med när jag fick förfrågan från Ospex-gymnasiets hotell- och restauranglinje om att ta emot en elev här. Jag tyckte det lät som en bra modell för att slussa ut ungdomar i arbetslivet. Här på Hotel Freden har jag ungefär varit i 3 veckor i sommar, men först var jag här på praktik i 3 veckor för att testa på. Ospex-modellen ser ut så här. 3 veckor APL som betyder arbetsplats förlagt lärande, där arbetsgivaren och du lär känna varandra och arbetsuppgifterna. 3 veckor feriearbete där du som elev får fördjupa kunskap och lön för ditt arbete. 3 veckor sommarjobb med möjlighet till förlängning under resten av sommarlovet. På så sätt får du massor av erfarenheter. Det har varit ett varierande jobb här för Sean på praktiken. Dels för att få vara med i lunchen, men det är också att sätta fram frukost, plocka av frukosten till hotellgäster, städa, tvätta. Ja, det är mycket bredd i den här verksamheten. Jag har lärt mig köra truck, hur man skruvar och monterar saker. Och jag tror det är lättare för han att anställa mig när han vet vad jag går för. Jag tror definitivt jag har mer jobb än som står själva avtalet. Vi diskuterade precis som Mose. Jag vill helst ha 1 veckas ledighet. Resten vill jag gärna jobba och det kommer jag nog få göra. Jo, det funkar jättebra. Hon är jätteduktig och engagerad så det kan inte bli bättre. Först ut var programmen inom industriteknik och hotell och turism. Snart kommer modellen även erbjudas på övriga utbildningar. Ospex-modellen vänder trenden. Jag tycker det är jättebra att man har ett sånt här samarbete mellan företag och elever. Då har man ju större chans att få jobb och man får mycket större erfarenhet. Man kan skriva till i sitt CV och då får man ännu större chans att få jobb.